Elin Mikkelsson, dagen innan kvartsfinal 4. Hur är känslan inför kvartsfinalen? Det känns bra. Man känns pigg och det kommer nog bli en rolig match. Ja, träningen idag, hur har den sett ut rent uppläggsmässigt och så? Ja, det var lite individuellt. Man har fått köra övningar om man har velat det. Man har fått jogga om man har velat det. Träna på lite individuella saker och så. Vad kommer bli viktigt då för att kunna slå dem imorgon? Det gäller att vara äckligt disciplinerad som vi var i första och andra matchen. Spela med mycket energi och det kommer vi att straffa dem på. Du tippar ett resultat? 5-2 till oss. Ja, önskar vi lycka till.